Ja, Arvid stack Bettina och med ett brustet hjärta fick hon lämna paradiset. Jag känner mig absolut sviken av Arvid för att han alltså har ju suttit och sagt att han ska hålla kvar mig och dricka vatten. Men samtidigt så jag skulle ju svika honom nästa vecka. Det jag är nöjdast med min insats, det är att jag har inte tagit någon som helst skit från någon i år. Men jag har verkligen så här vågat bjuda på mig själv i år. Alltså först för att komma in igen så hade jag offrat Arvid alla varje vecka. Att bli filmad 24/7 har jag varit som att leva i en dröm. Man har känt sig som en movie star. För att man vaknar till och man går länge så kan det inte bli bättre. Det roligaste med att synas i tv, alltså egentligen att få folkets reaktioner. Och sen också så här att få typ återuppleva minnen som vi har skapat här. Att jag bara, oh my, just det, kommer du när vi gjorde det? Åh, herregud! Åh, krrr! Bettina, vad skulle du säga ditt bästa minne är från den här säsongen? Mitt bästa minne... Alltså, det hände så mycket roliga saker hela tiden. Till exempel raksalongen var ju superkul. Och när vi hittade klitoriskalle var ju superkul. Dagsfesterna, superkul. Det var mycket som var superkul. Du hittade på mycket bus, Dina. Ja, gjorde det. Men hur känns det att du åkt ut så nära in på finalen igen? Det känns ju skitsurt såklart. Alltså, också att det har gått verkligen så enkelt hela vägen. Så här, jag känns som att jag ändå spelar bra. Jag har aldrig riskerat ens att åka ut. Samtidigt känns det så här, men gud, jag har varit inne från vecka 2 till den sista. Alltså, jag är jättenöjd. Ja. Men känns det som att det finns någonting du kan i efterhand som du känner så här, det här ska gjort annorlunda för att inte åka ut den här veckan? Jag hade ju kunnat typ fjäska för Arvid att så här, ja, men skicka ut Mos, vet jag, så spelar vi. Men det är så här... Det var inte värt det, eller? Alltså kanske i efterhand, men det visste jag inte då. När vi satt ute på det, det känns ändå som att vi var typ nästan lite överens om att, att jag skulle skicka Mos. Eller du accepterade ändå tanken på att jag skulle göra det. Det var inte alltså, så jag kunde inte bestämma vad du gjorde. Precis. Men fan, det var ett tufft beslut att skicka Mos. Alltså, men karma is a bitch. Och sen åkte du. Verkligen. Men jag fick ut det i alla fall, så är jag nöjd. Men det, i det stora hela så är du nöjd med din insats, såklart. Ja, men det är bra.